Välkommen till TV4-nyheterna här på TV4 Play där vi ska rapportera att Sverigedemokraternas riksdagsledamot Kent Ekeroth kommer att petas från Sverigedemokraternas riksdagslista. Detta inför valet förstås i september. Det här rapporterar Aftonbladet och hänvisar till att man pratat med Mikael Rosenberg som är Sverigedemokraternas ordförande i valberedningen. Och den här Mikael Rosenberg säger då till Aftonbladet citat att jag kan bekräfta att Kent Ekeroth inte kommer att finnas med i valberedningens förslag. Slut citat. Det är helt enkelt så då att Kent Ekeroth inte kommer hamna på valbar plats på Sverigedemokraternas riksdagslista. På den här rikslistan då som kommer att presenteras senare i vår, nämligen i mitten av mars, då håller Sverigedemokraterna valkonferens och då ska riksdagslistan spikas. Och enligt Aftonbladet så kommer det finnas 73 namn på den. De här 73 räknar man då med ska komma in i riksdagen efter valet i september. Men riksdagsledamoten Kent Ekeroth kommer alltså inte finnas på valbar plats, alltså inte på den här listan där man anser att personerna kommer att ta plats i plenisalen efter valet i september. Kent Ekeroth är ju och har varit skandalomsusad under egentligen alla år. Han har varit aktiv i rikspolitiken. Nu senast handlade det ju förstås om det här krogbråket på Stureplan i Stockholm där han ju anmäldes för misshandel i en krogkö. Och han fälldes väl om jag minns rätt nu i tingsrätten men friades sen i hovrätten. Han var ju också en av personerna som var med i den så kallade järnrörsskandalen. Och det har varit en del kring den här mannen genom åren som han har funnits i rikspolitikens ljussken. Varför man nu väljer att inte sätta honom på valbar plats, det framgår ännu inte, men det är väl inte helt osannolikt att det kan ha att göra med att det har handlat om allt annat än politik egentligen kring Kent Ekeroth. Det har som sagt varit både det ena och det andra kring den här mannen Kent Ekeroth som vi såg gäspa precis på de här arkivbilderna som rullar förbi nu. Det är alltså Aftonbladet som rapporterar att Kent Ekeroth inte kommer hamna på valbar plats på Sverigedemokraternas riksdagslista när man i september alltså går till val och i mars månad så ska Sverigedemokraterna spika riksdagslistan, alltså en lista över sina politiker, sina ledamöter som man vill ska ta plats i riksdagen efter valet och som man då räknar med att de kommer att ta plats i riksdagen också. Och på den listan så finns inte Kent Ekeroth med. Det bekräftar alltså valberedningens ordförande Mikael Rosenberg till Aftonbladet. Vi ska säga att vi förstås söker Sverigedemokraterna, vi också. Vi ska också säga att TV4-nyheternas inrikespolitiska kommentator Helena Isén är på väg in i studion med mig här. Så ska vi prata mer om Kent Ekeroth och att han då alltså inte kommer få plats på riksdagslistan. Detta enligt valberedningsordförande som har pratat med Aftonbladet. Helena Isén kommer alldeles strax till mig i studion. Stanna kvar med oss. Vi tar ett avbrott nu här på TV4 Play och så rapporterar vi mer om Kent Ekeroths framtid i riksdagen som ser ut att vara all. Det här är TV4-nyheterna på TV4 Play där vi rapporterar att Kent Ekeroth som ju sitter i riksdagen för Sverigedemokraterna inte kommer att göra det efter höstens val av allt att döma. Detta eftersom Sverigedemokraterna petar honom från riksdagslistan. Han kommer inte hamna på valbar plats. Detta skriver Aftonbladet som har pratat med Mikael Rosenberg som är valberedningens ordförande. TV4-nyheternas inrikespolitiska kommentator Helena Jessén är med mig i studion. Ja, hur ska vi reagera kring detta då att Kent Ekeroth nu alltså, av allt att döma inte hamnar på valbar plats? Nej, just det. Det är inte helt oväntat faktiskt. Kent Ekeroth, han har ju varit en bråkstake under rätt många år och när han ganska nyligen blev anklagad för att ha misshandlat en person i en krogkö då rann tålamodet över kan man säga för hos Jimmy Åkesson och den övriga partiledningen. Så att han har efterhand gjort sig mer och mer omöjlig och nu så är det naturligtvis styrt då av partiledningen till slut så att valberedningen
utredningen säger att han inte ska nomineras. Sen finns det ju en möjlighet för honom att ta sig in i riksdagen ändå genom en personvalskampanj, men det återstår att se om han vill det ens. Ja, precis, han skulle kunna klicka sig eller kryssas in då av hängivna anhängare. Det blir helt enkelt för mycket då, är det så man ska sammanfatta? Lite för skandalomsusad den här mannen? Ja, han har ju varit ganska aggressiv i sin framtoning om man säger så. Han har ju varit en väldigt uttalad anti-islamist. Det är ju i och för sig hela partiet, men han har gått längre än de andra i retoriken. Han var med i den beramade järnrörsskandalen och filmade när då Almqvist sprang runt och kastade otidigheter mot människor på stan och så vidare. Och sen kulminerade ju detta, det här missnöjet med honom då, i samband med misshandelsanklagelsen nu nyligen, där han ju fälldes i tingsrätten men friades i hovrätten, ska man komma ihåg. Men partiet tyckte att det hade blivit för mycket helt enkelt. Men det är en man som har haft höga positioner inom partiet och mycket inflytande över partiet. Han var ju till exempel, och innan den här senaste anklagelsen kring misshandel, så var han ju rättspolitisk talesperson till exempel. Ja, absolut. Och han har ju haft en stark ställning i Sverigedemokraterna och har ju delar av partiet fortfarande det. Och man har ju låtit honom hållas helt enkelt, delvis beroende på att han anses vara flitig och kunnig och ambitiös helt enkelt. Så att under lång tid så har man på något sätt sett mellan fingrarna på hans väldigt kontroversiella uttalanden och agerande och så vidare. Men till slut så fick man nog helt enkelt. Mm. Nu har ni varit borta från strålkastarljuset ett tag då, även efter den friande domen i hovrätten. Men det är klart det är ett avbräck för partiet. Som du säger, du är en man som har haft inflytande över partiet, har haft en hög position och som jag tror också kanske då ökänd, men ändå en person vars namn många känner till. Det är ändå en profil inom partiet. Absolut är han det, och på samma sätt som flera andra partier också låter väldigt radikala personer vara kvar, så är det så med Kent Ekeroth också, att han tilltalar en väldigt till exempel antiislamistisk falang inom Sverigedemokraternas väljarbas, och då har man naturligtvis sett det som en tillgång att han kan appellera till dem och att de stannar kvar i Sverigedemokraterna och inte väljer att till exempel gå till ännu mer extrema partier på ytterkanten och så vidare. Så att jag menar, filosofin har man säkert haft när det gäller Kent Ekeroth, men samtidigt så har det då blivit allt svårare att kombinera med nolltoleransen mot extrema uttalanden eller rasism eller vad du vill nu. Jimmy Åkesson har varit väldigt tydlig med att försöka bredda partiet så att det blir rumsrent och att fler väljare ska kunna se Sverigedemokraterna som ett alternativ. Mm. Och då är det svårt att kombinera det med att hålla personer av det här slaget bakom ryggen. Ja, det har ju rensats i leden. Det är många som har försvunnit från partiet under åren förstås. Hur är läget för Sverigedemokraterna nu? Det har ju pratats en del om att jämfört med valresultatet ligger de ju över opinionsmätningarna. Det går ju generellt bra för Sverigedemokraterna. Å andra sidan vet jag att de själva har varit inne på att de andra partierna har ju tagit våra frågor ut. Ja, det ser man ju väldigt mycket nu på deras taktik också, att de har ju tappat väljare tillbaka till Moderaterna efter det att Ulf Kristersson tog över där, inte minst nu. Och då är det ju helt enkelt så att läget är ju stabilt ändå. De ligger på 16%, men de har varit uppe på ungefär 20, och taktiken de kör nu, det är att helt enkelt anklaga Moderaterna för att inte mena allvar när Moderaterna säger att de vill skärpa flyktingpolitiken, utan då försöker Sverigedemokraterna ge sken av att de är det enda alternativet som verkligen vill få stopp på asylinvandringen till exempel. Stort tack för det, Helena Gissén, för att du kom hit till studion. Det här är alltså TV4-nyheterna på TV4 Play, där vi rapporterar att Kent Ekeroth inte kommer att hamna på valbar plats på Sverigedemokraternas riksdagslista inför valet i september. Valberedningens ordförande Mikael Rosenberg bekräftade detta för Aftonbladet, att Ekeroth alltså petas från valbar plats. Men som Helena var inne på, visst, det finns en möjlighet att driva en personvalskampanj om man nu vill det och ändå ta plats i riksdagen i september, om det skulle bli så. Det var allt för stunden. Tack för att du är med oss.